Ciao e welcome a T-Box per il mio video. Io lo presento Fortnite Fast with the first thing to do is in the stats. Jag vet inte riktigt varför, men jag vill bara göra det. Så jag tycker att vi kan gå till dem. Okej, här. Så vi kan se, så jag har 85 solovinster, 170 duovinster och 52 squadvinster. Och när jag räknat ihop allt det här så får det till 244 vinster, alltså allt som allt då. Och enligt mig så är det helt okej. På skåd har jag 2211. Vad heter det? Vad heter hon igen? Vad heter hon? Kills heter det. Och på duo har jag 4028 kills. Och på solo har jag 3603 kills. Och när jag räknar upp av det, alltså allt som allt, så blir det 9842. Och det var mina stats. Och vad heter det? Ja, det var allt. Alltså det var allting på mina stats. Så vad heter det? Jag bara filmar igen när jag kommer in i matchen då. Hej då! Så ja, I'm back. Och nu ska vi försöka få en vinst. Det är ju bara ett måste att få en vinst, alltså. Nej, men en vinst och lite kills. Det är som vi alltid försöker. Okej, nice. 100 och en bolt. Så jävligt. Vänta. Så gör vi. Nu behöver jag bara en shotgun. Och en skor. Det här blir också bra. Vänta, så vill jag ha det. Vänta. Så gör vi. Nej, jag klarar mig när jag går fram och sån här. Shotgun. Just nu i alla fall. Han är här uppe, tror jag. Där är han. Så ja. Nice. Det är fan mycket bra loot. Kolla. Jag hade inte tänkt att jag vill droppa någonting, jag får bara bättre och bättre loot. Hela tiden. Jag... Sorry om jag blir så här lite tyst ibland, men det är bara för att jag är koncentrerad. Jag ska göra så här. Jag vill ha tillbaka den. För jag kommer nog inte använda port och fort. Jag kan göra så här. Så gör vi. Jävlar. Oh shit. Jag hade tänkt på att port och fort ser ut när man kastar den. Det ser ju inte så nice ut. Vänta, ska jag köra. Jag ska attackera den här snubben. Nej. Jäklar, hon träffade mig. Han fick inga rejäla träffar på mig. Han såg säkert att jag hoppade ut. Men jag var tvungen. Vänta, är det här min väg? Nope. Shit, man.
Totally are. Iron dash. Soyah. Nice. Det var lite intens där. Men jag klarade det. Och det var nice. Jag inte klarade det. Okej, nice fancy shield. Det skulle jag behöva. Jag har ett medkit också, men jag klarar mig nu utan det. Så skulle jag också behöva lite material. Det här är också så att det finns. Alltså, jag går runt här och sen ser om jag kan hitta lite material. Så jag förmodligen inte kommer hitta för jag har lutat igenom allting, men nej, det är det jag tänkte. Ja, jag skiter då. Så. Aj, shit, jag brillade. Okej, det fanns ingen trapp här. Ingen trapp där. Åh, oh, mini shield. Som jag inte ska bära på. Klarar jag inte det heller. Trevligt, trevligt. Vänta. Tror jag ska stanna här i Retro tills nästa save zone, för jag vill gärna se var den hamnar. Så jag inte springer någonstans i onödan. Jag tror jag ska få springa till de här husen och se om de är lutade. Och om de är det, så springer jag tillbaka. Om de inte är lutade så lutar jag dem. Så lutar jag husen och så springer jag tillbaka till retail. Så gör jag. Nope, de är lutade. Jag tror det var en kista för det löser såhär gult. Eller nej, jag springer inte tillbaka till retail. Det är bara onödigt. Ja, här har vi veckans stjärna, eller week 9 stjärnan. Det var inte meningen att, vet du det. Jag visste inte att den var där. Jag var sprang upp till de här husen och så hittade den. Men det är väl alltid trevligt. Okej, ingenting här. Eller jo, en kista. Fast det är ju här borta i huset. Okej, nice. Vänta, var kommer ringen vara? Okej, nice. Vad heter det? Retail är i ringen. Ingenting. Eller, vad heter det? Den som jag fick i kistan, det var ingenting jag behövde direkt. Alltså jag hade kunnat plocka upp dem om jag hade haft så här rum för det, men eller ett ställe för sakerna. Men nu hade jag inte för det. Är det någon? Eller, nej, det var ingen. Det var ingen där. Vad heter det? Någon har varit i salen till. Ja, alltså. Vad är han? Jag har inte hittat någon skit länge nu. Även fast jag har sprungit runt. Så har jag inte hittat någon. Vänta. Jag ska bara sätta ut den här för skojs skull. Eller nej. Så vad tänker jag med? Jag måste ha med mig den för att kunna spränga dem. Jag skulle försöka springa skitlångt iväg. Och sen spränga den så jag få någon kill, men jag har inte plats för C4-orna, så hade det bara varit jag att jag kastade ut dem. Men ja. Skit i det.
Oh shoot. Mané, you need to talk to us. No. I don't want no. Some are killing at the end. Finns ingenting o. Men just början. Så de kan jag ju. En snipeskott. En. Ja. Det där var ju trevligt. Nej, jag bara skojar. Nej, men allvarligt. Han var inte direkt den bästa. Om man nu ska säga så. Så ja. Nu ska jag dra hit för... Jag hörde ju snipes ska komma härifrån innan. Så ja. Okej, här borta är de. Eller här borta är han. Ja, där var. Där, eller kom igen. Skojar, nej. Det där var nära. Där har vi också fått ut portafort. Såklart. jag tycker synd om honom. Jag hade ju dock velat få båda, men... Det är lugnt. Okej. Det finns ingenting här som jag direkt behöver. Just nu i alla fall. Så det kan jag lämna kvar. Vad är det med mig och mina snipe skills? Alltså jag var ironisk. Om ni inte fattar det. Varför försvann han? Han gick någonstans här vid huset. Jag har inte pika för mycket för jag inte heller. Jag blir snipad. Alltså, jag fattar inte var han försvann. Jag fick ingen launchpad i den luten där borta. Oh, nej. Jag tror nog inte den människan är kvar. Så här gör jag. Okej, så, nice. Jag tror inte ens skotten når fram dit. Där borta. I den här snubben måste ha sprungit någon annanstans. Ingen chans att han är kvar där så länge. Där borta har vi en. Jag ska gå och dubbelchecka i den här looten här nere. För att se så det är säkert inte fanns, vad heter det? Oj. Jag kan vara säker på att det inte fanns launchpad. Vad är det här? Den ska ha. Ingen launchpad här. Nope. Jag tror jag ska springa dit. Ja, jag gör nu också. Ja. Och var kom det snipeskottet ifrån? Bakifrån eller?
Mai altri contro. Ah, new but talket. Eller? Eller? Ja, oh, här nere. Men... Alltså, skojar du med mig? Såja. Nice. Så här gör vi. Så ja, nu har 15 bandages. Så. Det är bara att göra det. Är det ju det? Okej, så ja. Shit. Ah, den här stämmer launchpad. Nej, inte ens han hade launchpad. Jag känns som det är någon annan där än bara han. Skjuta mig någon annan. Åh. Oh. Nej. Precis när jag tänkte skjuta så... Gå undan. Men jag ska gå ner ifrån och så ska jag gå och pusha den snubben som snubben där borta. Alltså vad fan. Shit. Okej, där borta är han fortfarande. Men ni frågar om den här, så är man fortfarande här. Ja, det får man ju hoppas på. Ja, han var kvar. Shit, jag failade på att bygga där. Alltså, varför failar så mycket? Ja. Bara jag inte bli snipad eller någonting då. Oj. Så ja. Nice. Jag tror nog jag kan ha. Jag tror att jag kan vinna. Om jag inte typ såhär sätter på värsta pro-players. Nej. Det tror jag nog inte jag kommer göra. Okej, där har vi en boss. Okej. Jag kommer ha en bygg. Eller vänta. Ja. Nej, jag vet inte hur jag startar därifrån. Nice, att han inte vet.
Give me the gun, I'm coming for me in the top floor. And I'm just coming up with that bike, so yeah. Me and issues, I went wrong now. Sweet, yes! Nice, nice, nice! Thank you, game. Oh, yeah. Det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade. Kan ni med en like och kommentera gärna. Och vid 100 subscribers ska jag ha en giveaway. Jag ändrade mig så det inte blir... Alltså, jag först skulle ha det vid 200 subscribers. Men det ska jag ha det vid 100. Så sprid gärna min kanal. Och sen när jag har nått 100 subscribers. Så kommer jag ge ut all information om giveawayen då. Men ja, tack för att ni kollade. Ses nästa video. Hej då!